Hej och välkomna till Minecraft! Välkomna! Till CubeCraft Games! Ja, nu är det... Varför blir det grönt bakom oss? Ska vi... Är det sån här man ska typ... Don't cross over the team's colors trail. Eliminate the other team by trying to get them to cross your trail. Jaha! I see. Så de ska springa över våran linje helt enkelt. Ja. Ah, han kastar snöbollar. Som snake. Som snake, ja. Ja. Hur fasen fick de... Jag fick en fishing rod. Ja, jag fick en enderpearl. Vad är det? Jag är grön, ja. Dödar vi någon? Nu fick jag dynamit! Fick du? Du fick den! Nice! Vi dödar dem! Jäklar vad högt det var! Ja, jag såg det jättemycket. Nej, vad är ljudet? Där. Vi tar en till kanske. Ja, den där var kort. Ja, verkligen kort. Så, nu har jag dragit ner ljud. Det var jättehögt med de där sakerna. Ja. Ska vi ta en annan karta om det finns då? Ja, vi körde väl... Det är Toy Room, mitten nere för. Ja. Vad är det för dag idag? Det är den 26. Jaha, ja. Fick du någon kul i julklapp? Just det! Ja, för fan, jag fick ascoola grejer. Men det vill jag inte säga här. Nej. Kanske jag kan bli avundsjuk på vilka coola grejer jag fick. Ja, precis. Varje år har vi frågat efter jul vad folket har fått i julklapp. Och ja. Jag vill fortfarande veta vad ni fick i julklapp. Ja, det vore kul faktiskt. Jag fick strumpa säkert. Eller jag menar strumpa. Ja, jag får faktiskt alltid strumpa. Ja, jag med. men jag gör av med mycket strumpor också så att det gör ingenting. Exakt, man har dem ganska länge ändå. Ja, jag visste. Vad köpte du åt Kim? Vill jag inte säga, för hon går utanför här. Aj fasen, okej. Jag visste inte vad tanten ville ha. Nej. Jag hade inte en aning, jag tjatade på henne i flera månader om att de ska komma på någonting. Ja. Så jag bara skickade sms när jag la mig. Bara, nu imorgon när jag vaknar då ska jag veta vad du vill ha i julklapp. Annars köper jag någonting. Hon sa ingenting, så jag köpte en grill. Ja, men det är bra. Jag köpte en stor jävla elgrill åt nu. Varför inte? Ja, det är en bra julklapp. Ja, jag har tre bra presenter som jag är riktigt nöjd med. Jaha. En som hon har önskat sig och två som jag hittar på helt själv faktiskt. Ja, du menar som du har köpt? Ja, precis. Aha, I see. Yes. Men det verkar inte gå igång det här, va? Nej, folk läftar istället för att komma in. Så att jag tror vi... Kan man gå till... Är det för att... Slash lobby. Ja! Jag valde ju inget lag, det kanske man skulle ha gjort. Jaha! Står vi och pratar om julklappar istället. Längst ner till vänster. Längst ner till vänster. Got it. Team grön. Fick den. Jäklar, en minut. Två pers till då. Ja. Och där står server-IPn också. Playcubecraft.net. Ja, just det, precis. Och det heter Snow Wars. Snowdown. På Showdown. Ah. Och jäklar vad svårt det var att se det här gröna emot det här golvet. Jag går in i tunneln! Du, det är nog bra. Jag kommer bakom dig. Ja, ska vi se den här? Kolla, det är en ful fisk! Det var lite mörkt här inne. Ja, det var det. Oj, jag har rött där. Ja, man kan stanna verkar det som. Ja, ja. Okej. Okay. Oh shit, där var det lagg. Ja, det var lite lagg där. Men är det så svårt att springa över... Aj! Någons färg då, om man bara kan stanna och vänta på att det där snöret försvinner. Ja, du. Jag har snowball. Vad händer med den då? Ja, då får jag klutt där, ja. Ja, någon kastar en sån på mig. Ja. Åh, TNT! Vad är det här då? Guldäpple! Nej, den fick jag inte. Aha, du ska dö, det jäkul! Jag vill spränga någon! Jag fick en! Jag ser ingen som är röd. Nej. Nu är det... Är du röd? Nej. Men vart är den röda då? Är han i tunneln? Pläpple. Invincible! 5 seconds. Ja, det kan han vara kanske. Nej. Var är han någonstans? Han göms i någon hörn någonstans. Ja, det måste han ha gjort. Och det är inte han som är vid bilen där, för han är våran. Ja. Här borta ser jag ett namn. Vi är nog gul present här. Yes. Nej, han var grön. Vad fasen? Hir, Hilfe! Och där är du. Står han och crouchar någonstans som vi inte ska hitta han? Var? Hir! Det är inte så lätt att veta. Alltså, någon som säger här bara. Vad här är den? Jaha. In the out
auto. Okej. Vad är det, bilen där eller? Ja, det måste det kanske vara det. Är det, ja, där jag ser den. Vi räser bilen. Nej, oh, pass. You win. Jag vill kasta TNT. Ja, nästa gång får du kasta TNT. Ja, det får jag. Jag hade två stycken. Jaha. Jag har inte fått någon än. Har du inte dödat någon än? Nej, inte någon. Åh, oh, vad är det här? Noob! Står det? Click to open. Jag hade inga cubelets. Fick jag någonting nu? Nej. Fick jag en tysk flagga på någonting? Nej. Mammut! Nej! Där nere! Jaha, jag tog det uppe. Jaha. Då kommer jag till dig då. Ja. Fast det var ingen här, men det kanske kommer. Ja, nu kom den. Tog du den nere vart? Ner till vänster. Ja, då kommer jag dit då. Ja, ska vi se om du ploppar fram här. Pellup! Det är tre in. Nej, det var fullt. Om det är Snow Wars. Eller var tog du mammut kanske? Ja, där jag såg dig. Tror jag. Ah! Där är du. Och så tar vi... Jag tog grön. Tog du grön, ja. Ja. You joined green team. Nu är det fullt. Nu startar det. It's the sound of the police. Ja, just det. Ja, det här kanske är lite lättare att se de här spåren på marken. Det var den som dog redan. Ha, de suger. Slipped off track. Oh! Varför är vi så bra för? Jag vet inte om jag är så bra. Jag har inte fått någon. Nej, det är klart. Ah, där vann vi. Sutta massa presenter. Jaha, run. Ja. Vad fort. Vårt lag verkar bäst. Ja. Det vi är med. Du är ingen snack om saken. Jag tycker vi tar en till. Ja, absolut. Jag har fortfarande inte fått någon. Det är dagens mål. Ja. Vilken har vi inte kört då? Is kanske? Is kanske vi inte har kört. Tog du den längst upp? Nej, den är näst längst vänster. Där ja. Yes. Ta grön igen. Åh, grön. Nu kommer det peeps. Ja, nu. Det blir fullt direkt där. Ja, nice. Man ska inte vara rädd för att vara först. Nej. Det går bra ändå. Kommentarsfältet kanske. Där är ingen rädd för att vara först. Nej. Nu jäklar. Och här då. Glid här. Och så helt tomt också. Ja. När man, om man hoppar, blir det någonting då? Nej, då blir det mellanrum. Ja, bara när man går, ja. Ja. Det är bara blocken man faktiskt nuddar. Ja. Springer vi efter den blåa typen där? Ja. Oh, vad mycket rött det var där. Någon är supersnabb där, han har någon boost. Nej, de dödade en. Gjorde de? Oj, nu. Vad hände? Jag tror jag fick en. Det flög massa saker. Ett fiskespö. Ja, det fick jag också förut, men jag visste inte vad det var till riktigt. Jag tror man överlåt spelaren med det. Åh, TNT! Det var jag som kastade den. Ja, det var någon som gjorde så. Jäklar vad det sprängdes. Hör du? Jag fick han! Tjoho! Yeah! Det fanns ju till minigame här i samma lobby. Ja, vi kikar. Och titta vad det är, för nu fick jag ju faktiskt en. Exakt, nu kan vi gå vidare i våra liv. Ja. Vad var det där hette då? Present Rush. Just det. Vilket som spelade. Vi tar den längst upp till vänster och bara... Ja, det kan vi göra. Så får vi se om det ploppar in folk här med. Ja. Här var det ingen lag, nej. Mm, nej, just det. Nu måste jag vara beredd att läsa i chatten här. Se vad de ska göra här då. Ja, exakt. Server är now full. Game starting. Ja, jag hoppas att det står vad de ska göra. Det gör det. Känns det som att man ska hämta paket. Collect fuel off the floor. Deposit it into the generators. Produce as many presents as possible. Så vi ska hämta fuel. Hur nu det ser ut. Coal tror jag. Hur... Där fick jag coal. Och så ska you vi need fuel to deposit. Va? Du får sex workshop. Man lägger det i ugnen i sin egen stänga stuga. Ja, precis. Och sen ska man bara lyckas hitta coal någonstans på backen. Mm, precis. Eller något annat som brinner. Haha! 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 Ja. Hur funkar det här då? Du lägger in det i... Vart får man... Ja, man... Här kommer det massa paket, ja. Kål, kål, kål! Kommer det paket nu? Ja, det är på ett transportband. You need fuel to deposit in this generator. Oj. Jag trodde trä också var fuel. Trä är fuel, ja, fast det är andra. Till vänster. Är det, ja, de tar olika fuel. Ja, det ena är block och det andra var kol och trä.
Aha. Nu ska jag testa igen då. Det här var jättestressigt. Ja, det här var riktigt jäkla stressigt. Frågan är om man kan vara bra på det här. Det är bara tur, tror jag. Ja, precis. Och... Det var en liten drygare variant av... Ja. Men jag hittar inte hem till mig själv. Har man olika färger på sitt ställe? Eller någonting? Grönt, trodde jag. Jag vet. Ja, där, just det. Ja, jag är lila. Jag var ju någonstans i mitten, vet jag. Du, nu börjar golvet gå sönder. Oh shit, det gjorde du. Det här var ju otrevligt. Vart bor jag? Jag vet inte. Du, det här golvet var inte så trevligt. Jag kommer ju att... åka ner någonstans. Jag har blivit av med mitt kol. Blev jag av med allt mitt kol? Det som du hade i inventoriet? Ja. Okej. Vad händer om man ramlar ner? Dör man då? Ja, jag tror man är ute då. Det är man, ja. Men jag hittar fortfarande inte hem. Kom igen, hemmet. Vart är du? Lite så här om jag funderar på om jag ska... Bara stå och vänta här uppe så jag inte ramlar ner. Jo, det kan vara bra. Så att man inte blir av med det där lilla man har fått ihop. Bara man inte går på... så här stora hål så går det bra att springa över dem tydligen. Ja, precis. För det är väl för att det går så fort när man springer. Ja, är det voiden? Gjorde du det? Är du ute helt nu? Nej, det har jag med igen. Fast det är 15 sekunder. Oj! Nej! Nu ramlar jag ut. Vad fin! Ja, 58 fick jag i alla fall. Vad fick jag? 56. Ja, var nära. Ja. Ramla ut med två kolblock. Ja, fy fan, det skulle du vunnit på. Ja, det här var... Ja. Det här var ju skitsvårt. Ja, det var det. Ska vi testa en till? Ja, det tycker jag. Måste vinna någon. Men det är alltså... Nu när man vet hur det funkar i alla fall. Men det fanns väl fler kartor på den här? Ja, vilka körde vi? Snowflake, eller? Jag tror vi körde Fact. Det var så. Ja, jaha, gjorde vi. Jag tror det kändes, eller ja, jag vet inte. Då tar vi. Det kanske, ja. Det kändes i mitten där uppe. Mitten där uppe. Ja, det kändes mer som en, ja, precis, det kändes mer som en fabrik. Oh Jesus. Det här ser inte bra ut. Det blir intressant. Det här lämmer ju ramla ner hela tiden. Ser du mig? Ja, där. Vik. Och jag är röd, tror jag. Nej, jag är lila. Jag har samma färg som nyss. Och det sprängs redan nu ju. Gör det? I barken. Eller i barken. I bark. Barkisar. Åh, macken. Jag saknar dig. Ja. Jag måste titta på den då. Det är någonting som borde finnas på Netflix. Jag tror SVT Play har det. I den här... Aha. Ja, på deras gamla... Ja. Ja. Ja, det städ. Vad heter det? De har ju så här arkiv, heter det. Ja. Okej, okay, I see. För det har jag ju inte sett sen jag var liten. Nej, för fan. Men det är awesome. Ja. Och har ni inte sett macken, då tycker jag att ni ska ta och titta på det. För att det var riktigt bra grejer. Ja. När det begav sig. Kord! Och det var mycket svårare att hitta... Du leder! Leder jag? Nej, det ska jag inte säga dig! Kan du det? Jag vet inte. Du kan knuffa ner mig. Jag sticker efter och slår på dig. Du kan inte ta mig. Nej, tydligt. Där var jag på springa ner istället. Ut igen! La la la. Massa hål överallt! Ja, helt otroligt att vi inte ramlar ner den. Ja, jag ramlar ner en gång. Alltså, har du gjort det? Nu ska bara hitta. Det här är farligt för hjärtat! Stå inte min kål! Det var ju din plats. Ja, det var det. Och nej, där hoppar någon om mig. Jättelångt. Han måste ha sabbla ihop massor och sen sprungit och lämna alltihopa. Sabbla! Och nu börjar marken försvinna, säger jag. Åh, nej! Det här var otrevligt. Då måste vi ringa Moomintrollen. Marken försvinner, kom hjälp mig! Hopp! Snusmumriken, varför heter han så för? Varför heter han inte cigarettmumriken? Ja. Ja, det är någonting att fundera på. Det vet inte ni.
Gummianka Mumriken. Gummimumriken. Gummumriken. Ja. Gummimumriken. Du ramlar ner! Ja, med två kolblock igen. Det känns som att de är bättre än plupparna. Ja, det är de. Ja, de är det? Ja. I see. Det är jättesvårt att hoppa runt när man har den här speeden också. Det är väl som i riktiga Minecraft, att kol och trä är sämst. Oh. Block är bäst i världen. Ja, precis. Jag ramlar ut igen precis när jag hittar 15 sekunder. Här kommer jag kommer inte få en enda plupp till. Vi har ju nej! Nej, det gick om mig. Nej! Pluttbulle! Det här var ju jättesvårt! Ja, det var verkligen. 4 sekunder. Underbart, det är kort. Åh! Nej, är det slut? Jo! Ja, det är slut. Genske! Fasen, du vann nästan. Jag vann ju. 55... Ja, det är nästan helt totalt, ja. Ja, 61 hade den andra rackaren. Ta vi en sista då? Ja, det tycker jag. Jag vill ha revansch! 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 Nej, nej! Oh! Oj! Jag tror jag vill köra Factory igen. Jag tar den upp till vänster. Ja. Den var fasen lättare. Den här, ja. När det inte var... När inte golvet var trasigt till att börja med. Det var lite intressant också. Ja, men det var jäkligt svårt. Vart är du nu då? Nej, inte här. Vad för färg? Ja, lila igen. Jag vet inte. Jag har haft lila varje gång. Ser jag vilken färg jag har? Om man tittar neråt. Aha! Då har jag röd. Aha, det hade du förut också, ja. Ja, det kanske hade. Ja. Jo, men det hade jag. Kom igen! Ge mig saker! Ge mig saker! Ja. Det är inte som Imgur, fast med saker. Saker. Aj! Någon slog mig i ryggen. Ja, men det är bra sajt. Saker. Vänta nu, det är spåna grejer ur inventoriet. Det var ju det jag tänkte förut också. För att jag sprang runt och sen bara var de borta. Ja, för jag är helt säker på att jag hade en kol och sen hade jag inte en kol. Ja. Så att jag... jag tror de gör det. Jag ska nog lämna in det här. Ja, precis. Man får inte springa runt med dem för länge kanske. Nej, precis. Vänta nu, varför har jag 0? Ja, det kanske tar en stund innan poängen ploppar fram. Ja. Ja, nu fick jag lite poäng. Ja, men då så. För jag tänkte, man kan ju springa och samla jättelänge och sen bara smälla in massor. Jo, precis. Men då ska jag nog inte göra det. Det är inte säkert, men... Jag hade 19 block och nu har jag bara 3 poäng. Hur kommer det sig? Nej, när någon slog mig så tappar jag en grej. Ja, det är där man skadas också när man hoppar ner, kanske. Ja, kanske. Ha, för jag märkte det försvann en grej ur inventoriet när jag slog mig. Eller när någon slog mig. Ja. Ja, jag var inne i mitten. Det fanns jättegoda saker där. Gjorde det? Var det riktigt bra, awesome stuff? Ja, jag hade 22 stycken kolblock. Åh, jäklar! Men jag fick ju inte dem. Jag hade bara 3 poäng när jag lade in dem. Aha. Varför någon slog dig då? Nej! Jag ramlade ner. Jag tror det var för att jag skadade mig när jag hoppade ner därifrån. Ah, så bara man tar skada så är det kört. Jag tror det faktiskt. I see. Nu börjar det bli mycket hål i marken. Ja, man får inte springa utan nu är det bara gå. Så man hinner reagera. Ja, precis. Eller springa så ingen slår den som har tappat grejen. Nej, alltså, jag slår! Ja, det är sant. Var det du då? Loppar du i min ugn? Jag inte vet inte. Nej, det var någon annan rackare här. Ja, det är någon vid min ugn här. Försöker lägga in hos mig. Det kan de gott få göra. Det gör inte mig någonting. Jäklar, någon har 90 poäng här. Det är ju skitmycket ju. Jag stod där, det var någon som var här och vid mig och försöker lägga in i min ugn. Ja. Då slår jag dem så jag tar deras grejer och lägger in. Ja, så kan man ju göra. Ja, det var svinbra. Hallå, jag ska slå dig. Nej, du hade ingenting. Eller också fick jag inte det bara. Fasen, oj. Ja, vi båda är över 100. Jaha. Både du och jag. Nej, jag ramlade ner. Fast nu har jag ingenting och det är bara 8 sekunder här så att... Du lär vinna det här nu. Nej, du leder nu. Jaja. Åh! En sekund. Åh, oh, jäklar. Nice! 15 poäng vann du med. Ja. Grattis! Jag lade in så mycket så det tog vi bara tid innan jag fick poängen. Gratulerar! Tack ska du ha... Vart är du? Jag är bakom dig! Fast jag syns kanske inte. Nej. Jag kan hoppa bort lite. Ja, gör det. Vi hoppar runt.
Nu ska vi se. Settings. Show friends. Kaka, jag slår på dig. Nej, se inte mig. Nej. Jag står precis bredvid dig. jag kan låtsas att den här lilla gröna är du. Ja, men okej, okay, ja. Den här. Jag kan stå där. Den här lilla gröna. En zombie. Ni får jättegärna lämna en kommentar och en tumme upp ifall ni gillar såna här minigames. Ja, skriv också tips på minigames som ni vill se. Där såg jag att du slog på marken. Ja. Ja, ja precis. Skriv gärna tips på minigames och servrar, men skriv inte play.blablabla eller vad nu IP:n är. Skriv bara vad servern heter, för annars kommer det i spamfilter och vi kommer inte se kommentaren. Precis. Så skriv inte det här IP:n play.mc.någonting, för då ser vi inte det. Skriv Cubecraft till exempel. Ja, Cubecraft, Hive, skriv bara vad de heter, för det är, vad heter det, IP kan vi ta reda på själva, det är inga problem. Exakt. Så får ni ha det så bra tills imorgon, så kommer vi att synas då igen i någonting speciellt. Ja, då blir det en tävling mellan oss då. Ja, som jag inte riktigt vet än vad det kommer riktigt och kommer att gå ut på, så det kommer att bli väldigt spännande. Ska vi se. Missa inte det. Spännande. Hej då! Hej då!